den här resan. Liksom. Man är ju uppvuxen i stan. Jag har varit här liksom i... Jag tror det är mitt 8:e år eller någonting, 7:e året liksom, och gått genom hela vägen liksom, och suttit och tittat på laget när man kom hit liksom, och nu får vara med och ta upp laget liksom, själv och spela liksom, det är fantastiskt kul här verkligen. Ja, det är en grym känsla. Jag är otroligt glad att få uppleva det här med de här spelarna, och många av dem har spelat otroligt länge med, så att det är mycket kärlek. Och du kom ju hem för att du hade en dröm att du ville ta upp. Du ville ge Jönköping ett allsvenskt lag, och nu har du uppfyllt. Nu är det jag som tar upp det, var med och bidra till att göra någonting, och det är någonting jag kommer ta med mig hela livet. Man får väl säga att det är det största mått med, förutom när jag träffade min sambo Helena och mina två barn. Nej, ja, nej, men just när ni på matchen ser man alla fortfarande lite riktigt landat i det så. Men man är bara kolla ut hur det ser ut idag med allt folk och den glädjen. Så att det betyder ju väldigt mycket för många. Så det är väldigt kul att vara en del av det. Din bror Tommy blev hissad av fansen här precis. Kan du se det? Nej, jag kan inte se det. Jag gör inte. Tyvärr, men nej, det känns ju jävligt kul. Och trots att man har gjort varit med i det här avancemanget och supporterkulturen och framförallt i spelarnas ögon och den glädjen när man kämpat så jävla hårt och sprungit så hårt för det, så att det är fantastiskt kul. Det, jag menar, det är bara 1,5 år sedan som du blev uppflyttad från ungdomslaget till J-Södra för att ta J-Södra upp i Superettan mitt under säsongen när Mats Gren försvann till IFK Göteborg. Om någon då hade sagt till dig att 2015 på hösten så kommer du vara en allsvensk tränare, vad hade du sagt då tror du? Nej, ingen aning vad jag har sagt faktiskt, men nej, det har ju gått för jävla bra, det är bara, så är det ju. Det är ju stor cred till alla spelare som har slitits åt, hela ledarteamet, så att, så är det. Det som är mest jobbigt är kanske att när min morfar gick bort att han skulle få uppleva detta, och det är någonting som svinner lite, men jag tror att han finns där uppe och tittar och njuter och ser sina barnbarn är otroligt lyckliga då. Ja, Damir, hur känns det att vara uppe i Allsvenskan nu? Jo, det känns kanon alltså. Ja, varför vinner ni? För vi är bäst. Alltså? Ja. Vad tycker du om året då? Jättebra. Bästa laget vinner serien helt enkelt. Det är så det funkar. Vad är det bästa minnet från den här säsongen? Allt. Gäng är du? Vilken jävla fråga. Basse, hur känns det med det här avancemanget här? Det känns helt fantastiskt. Kul att spela Allsvenskan 2016. Alltså, hur tror du att det kommer funka för Jönköping Södra? Jag tror att du kommer showa i alla fall. Kommer jag showa? Ja, Lindahl och Silka mot alla kommer showa. Ja, det är bra. Kan vi få lite segrans då? Stort grattis, ska vi få ett segerbrål också? Absolut, fan vad gott!